Nordiska, nordiska, nordiska fönster. Lyft Glid skjuter i hel aluminium, en väldigt populär produkt då den är hel isolerad och har mycket hög kvalitet och finish. Skjutdörren är av hel aluminium med bruten köldbrygga och är byggt av de bästa komponenterna, sammansatt till en unik produkt med mycket snygg design. Med skjutdörrar i hel aluminium från Nordiska Fönster får du ett gediget skjutdörrparti som hos många andra leverantörer kostar betydligt mer. Vrid ner handtaget och dörrbladet lyfter. Dörrbladet glider lätt på skenorna när det skjuts åt sidan. På denna skjutdörr har vi även en övre styrskena för maximal precision och stabilitet. Det gör att vi kan tillverka denna skjutdörr i stora dimensioner. Det går att välja mellan olika typer av scheman. I detta fall är båda sidorna öppningsbara och man kan välja att öppna valfri sida. Som standard med schema A finns en fast del och en öppningsbar del. Det går även att få ett så kallat fyrdelat parti, vilket innebär att de två delarna i mitten är öppningsbara. Detta parti har vår standardtröskel, men det går även att välja en låg tröskel som inte bara har snyggare finish utan även minskar nivåskillnaden mellan inom- och utomhus. Går att få i valfri kulör och glans. I detta fall har partiet en svart matt finish med struktur. Skjutdörrarna kan millimeteranpassas och designas enligt dina önskemål. Våra skjutdörrar går även att få som hörnpartier.